Vi vet bägge två hur du kommer att sluta för dig, eller hur? Varför? Varför vadå? Allt det här. Varför inte? Jag lever ut var mans innersta dröm. Jag tar vad jag vill ha. Hur många kvinnor efter de första? Jag vet inte. Jag slutade räkna. Satt en flicka i buren där när vi hade vår lilla middag våningen ovanför. Och sådana kvinnor försvinner hela tiden. Och ingen saknar dem. Horor. Invandrare. Vad gör du av dem då? Citat, stympningar. Det där var pappas projekt. Han blandade ihop sin hobby med ras och religion. Och det var ett misstag. Det finns ingen anledning att ta risker genom att lämna kvar lik. Jag tar bara ut dem i båten. Och så dumpar jag dem i havet. Marie var min första. 64. Du var 16 år. Det var pappa, Gottfried, som visade mig hur jag skulle strypa henne. Det är sjukt. Det är sexet som är det viktiga. Avlivandet är mer en nykter konsekvens av våldtäkten. Jag kan inte lämna några vittnen. Även om jag måste erkänna att jag älskar deras besvikelse. Besvikelse? De fattar aldrig att de ska dö. Det ingår liksom inte i deras världsbild. De tror alltid att jag ska förbarma mig. Ett fantastiskt ögonblick när det går upp för dem att de inte slipper undan. När ögonen slocknar, dör. Du kommer uppleva samma sak. Och din syster, hur kändes det när din systers ögon slocknade? Harriet försvann. Och det vill jag ska tro på. Tro vad fan du vill.